Vi vandrar vidare till diagram. Nu har vi gjort frekvenstabeller, ett sätt att sammanställa data som man har fått in. Utifrån frekvenstabellerna kan man sedan göra olika typer av diagram. Vi ska inte göra här, utan vi ska bara kunna läsa av dem. Och det finns fem olika diagram som jag ska ta er igenom nu, som ni ska känna igen och kunna läsa av data ifrån. Och det första är stolpdiagram. Vi ska också prata om när man ska använda de olika. Stolpdiagram, det använder man när observationerna som man gör är tal. Till exempel i det här fallet då, så är det någon som har frågat hur många tv-apparater man har hemma. Och en del har svarat 0 och en del har svarat 1, 2, 3 eller 4 olika tv-apparater. Och så har vi frekvensen här uppåt. F är frekvens. Det vill säga att 3 stycken personer har svarat att de har ingen tv-apparat hemma. 19 stycken har svarat att de har en tv-apparat och så vidare. Så frågor här kring en sån här till exempel skulle kunna, och ni kommer få svara på frågor nu direkt efter filmen om just de här, precis de här diagrammen. Frågor skulle till exempel kunna vara att vad är det minsta antalet tv-apparater som någon har hemma? Ja, då skulle det bli 0. Och vad är det mesta? Det skulle bli 4. Eller att man ska kunna läsa av bara, hur många är det som har 2 tv-apparater hemma? Och 2 tv-apparater, det är ju 4, det är 10 stycken som har. Och så vidare. Det skulle också kunna vara hur många procent av alla tillfrågade är det som har 3, som har 0 tv-apparater? Ja, då är det 3 stycken som har 0. Och hur många är det som har tillfrågats totalt? Ja, det var det 3 plus 19 plus 10 plus 6 plus 3. Så då får man ju ta delen 3 delat i alla. Så det ska kunna vara en fråga. Det ska också kunna vara hur många som tillfrågas totalt. Det ska också kunna vara en fråga här. Men som sagt, stolpdiagram, det använder man när observationerna är tal. Det kan ju vara hur många syskon man har eller hur många bilar eller ja. Stapeldiagram, snarlikt. Stolpar, det är bara streck som man drar så här. Staplar, då gör man dem breda. Och det är när observationerna inte är tal, utan är annat. Till exempel vilken färg man har på bilen hemma eller något sånt. Och exempel som jag har här nu, då är det någon som frågar vilken typ av favoritgodis man kanske har. En del har choklad, en del har lakrits, en del har sött överhuvudtaget och en del har surt. Och frågor här skulle också kunna vara vad man läser av. Hur många är det som hade choklad som favoritgodis? Ja, det var 12 stycken. Lakrits 5 och så vidare. Eller hur många som tillfrågades? 12 plus 5 plus 10 plus 4. Eller hur många procent som hade surt som favorit? Jo, det var 4 stycken av totalt var det. Och så får man räkna ihop hur många det är. Så det är exempel på frågor som man ska kunna ställa här. Cirkeldiagram brukar man använda när man är intresserad av någon slags andel. Hur många procent är det som gjorde någonting? Och i det här fallet då är det när man kollar olika idrotter. Det kan ju vara till exempel i en klass hur många som håller på med olika idrotter. Ja, då ser man att ungefär hälften håller på med fotboll till exempel. Och minst håller på med, det är ju minst andel som håller på med handboll till exempel. Men som sagt, man använder det när man vill enkelt se hur stor andel. För det är lätt att se tårtbiten, att den är mindre än den och så vidare. Vi kommer inte använda jättemycket av det här, men ni ska känna till det. Histogram, fjärde varianten. Och det använder man när ens resultat blir väldigt utspridda. Om vi kollade på första med tv-apparaterna, då fanns det bara 0, 1, 2, 3 eller 4. Det är inte speciellt utspritt. Men här till exempel har de mätt höjden på någon slags träd. Och det kan ju vara jätteolika. Och då ser ni att de har fått resultat mellan 60 och 90. Och då pratar de i fot då. Så jag menar, det skulle kunna vara 60,2 och 65,3. Det finns ju massa olika observationer. Och då gör man så att då klumpar man ihop dem. Att alla som ligger mellan 60 och 65, de får hamna i den här stapeln. Och då var det 3 stycken. Och alla som hamnar mellan 65 och 70, de får hamna i den stapeln. Och de var också 3 stycken.
Och hur breda staplarna är, det kallas för klassbredd. Så att i det här fallet är klassbredden 5. Men det väljer man själv. Man väljer ju så att ja, det blir bra. Det blir ett ordentligt antal i varje. Så det är histogram. Och här ser man att histogram, då sitter staplarna ihop. Det är ett stapeldiagram fast de sitter ihop. Så i det här kan vi inte avläsa egentligen enskilda resultat, utan vi vet att det är 3 stycken som hamnar mellan, har höjden mellan 60 och 65. Men vi vet inte vart, vilka höjder de har. Så det är histogram. Sen har vi linjediagram. Och det använder man mest för att visa hur någonting förändras. Över tid framförallt. Till exempel då så kan det vara att man mäter temperaturen under en dag vid olika tidpunkter. Att vi börjar vid midnatt och så mäter vi temperaturen hur det ser ut vid olika tidpunkter. De har förmodligen mätt där och där och där. Man mäter ju inte hela tiden, utan man mäter ju vid några tillfällen och så drar man streck mellan punkterna. Så här skulle man till exempel kunna läsa av. Vad är lägsta temperaturen? Ja, den är ju här. Den kanske är vid 3 grader ungefär. Och högsta temperaturen, den är vid 17 grader, något sånt. Sen kan det också vara vilken tid, frågar man efter. Ja, vilken tid var det som kallast? Ja, det var ju här, ungefär 3 på natten. Och så vidare. Och man skulle även kunna fråga någon slags medelvärde. Vad var medeltemperaturen under den här dagen? Nu blir det svårt därför att den här är så pass kurvig, men har man väldigt få, så att den går väldigt så här, då kan man ju läsa av temperaturen och så läser man att ja, okej, här var det 8 grader och där var det 3 grader och där var det 6 grader. Då kan man ju plussa ihop dem och så sen dela i antalet. Men som sagt, det här blir lite för krångligt. Ja, och sammanfattningsvis, är ni så kunna på det här. Ni ska kunna läsa av värden från diagram, det har jag visat här också. Och så räkna ut lite olika saker, till exempel procent. Hur många procent tyckte om att sura godisar var godast? Och medelvärden ska ni också kunna. Och så vidare. Så det är den typen av frågor som ni ska kunna svara på. Och det gör ni direkt efter filmen på alla de här 5 diagrammen.